Så välkommen upp till Titlis. Jag ska demonstrera hur vi gör en espresso på 3000 meters höjd. Vad mer än lite vatten. En handpresso. Börja med att hälla i varmt vatten. Så. Bra. Ta en liten sån här kaffepodd. De här är lite för stora, men du trycker ner den där. Så. På med locket. Pumpar upp 16 bar. Så, fint. En liten espresso här.